Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. Emma Danielsson är åter med oss. Applåd kanske. Ja, nu igen. Här kan man vänja sig vid. Hade du gått igenom alla dina plagg eller var det något mer sommarmodeplagg du vill visa? Ja, oh, jag har massa grejer här. Ja. Vi har ju, jag tycker det här är lite bekvämt när man ska på semester och du vet, gå från stranden och sen ut och käka eller någonting. De här fladderbyxorna, de här tycker jag är jättesnygga från By Malina. Det är väl kanske, jag vet inte, killarnas motsvarighet blir väl typ linnebrallorna lite slappa, ja, antar jag. För jag kan inte ha det där, för att jag ser ut och väga 180 kilo när jag nej, har på mig det. Snackar jo, det gör jag verkligen. Jag tror att det skulle vara jättesnygg idag. Men alla har man ju sina liksom, hang-ups, jag fattar. Den där genomskinliga väskan känns sjukt opraktisk. Ja, det pratar vi precis om. Att här, vi har ju så stökigt, både jag och Lisa, i våra väskor. Ja. Det är liksom, man bara slänger ner saker och ser ut som... Men har man det så här, då är man ju tvungen att hålla lite ordning. Jo. Så det kanske är bra, tänker jag. Ja, den är ju snygg, men den känns bara... Börja lägga ner grejer där. Det blir konstigt att alla ska se vad du har i väskan. Det här kanske inte är en varje dag väska. Du kanske har den här när du vill vara lite extra glammig, typ på stranden, badhandduk och en bok. Jag tänkte precis säga det. Det måste vara en strandväska. Måste fast det är inte en strandväska. Det är med, strandväska. Precis. Men jag skulle absolut ha den här i stan, men det är klart man får ju tänka lite på vad man stoppar i. Ja. Såklart. Inte fylla den till bredden. Exakt. Det vore för roligt. Vad fan har hon där? Och väldigt konstiga saker så här, som man bara säger, wow, ja, badanka. Tänk ifall jag har den väskan och jag går runt med mitt decilitermått som jag alltid har med mig. Folk men kommer tycka varför att det är... har du ett decilitermått? Jag använder det som vattenskål till min hund. Jaha, okej. Okay. Väldigt märkligt. Ja. Eller det hade i alla fall en bra förklaring. Jag var lite så här, vad kommer nu? Sen är det mycket, eller nej, det är inte, jag ska säga så här, det är inte en sådär specifik trend med långklänningar som det var för ett par år sedan när det blev verkligen trendigt med långklänningar, när det var det man skulle ha. Men det kan väl aldrig vara fel med en sån där liten trasa? Exakt så, och speciellt när de är så här fina så vill man ju bara ha dem på sig. Men den kommer från Dagmar, den är ju supersnygg. Ser ut lite som marmor. Mm. Ja, jättefin. Alltså inte som mormor om du hörde fel där, utan marmor. Inte farmor, marmor. Precis. Sen har vi, ja men naturligtvis pasteller. Jag älskar ju typ såna här linnen. Filippa K är ju väldigt bra bas. Fast det där kan jag inte heller på mig. Det är samma effekt på dem. Jag blir som ett så här tält. Färgen tänker du eller? Nej, eller modellen. Jaha, modellen. Du har för mycket hang-ups. Jag kan inte ha kläder alls. Ja, det tror jag också. Jag tror också det. Det är bara att gå i bikini. Ska vi ta någon fråga till Emma som vi har fått in på Facebook? Jo, Regina Sandberg undrar... I sommar, vilket klädesplagg är ett big no-no? Vad får man absolut inte ha på sig? Big no-no. Finns ju mycket. Alltså vi pratar ju om, alltså som tjej, shorts när de börjar bli lite längre, tyvärr. Ja. Alltså de kan vara lite sådär, men när de kommer över liksom mitten på halva låret, då är det inte så roligt. Finns det liksom längre? En såhär halva låret och uppåt? Är det okej? Det tycker jag. Där är det okej. Okay. Minimum halva låret alltså. Ja. Evelina Magnusson undrar, kan du tipsa om kläder som passar fint till oss som är lite större och har problem att hitta kläder som passar? Ja. Vad letar man då? Ja men gud, alltså det finns ju nu vet jag inte hur stort större är, men det är klart att alla märken har ju kläder i alla fall upp till 42-44 och sen gäller det väl kanske att hitta rätt modeller för just hennes kropp då. De flesta är ju som Isabella kan jag tänka mig, de bara tror att de inte kan ha eller bära vissa Det sitter här uppe liksom. Gud ja. Nej men jag har ju tjejkompisar som vägrar visa armarna som liksom, de har ju helt normala armar som man bara inte liksom, men man får lite hang-ups. Jag tror alla har ju sina hang-ups också. Ja, men precis. Och det kanske man måste få ha, men då får man ju köpa de plagg som man nu passar. Men finns det något märke som har snyggare och liksom mer moderiktiga kläder? Nej, jag tycker faktiskt det är dåligt med såna här riktiga plus-size, bra plus-size-märken som verkligen är inriktade på det. Mm. Det jag skulle rekommendera är kanske nätshopping. Typ ASOS har ju kanske lite mer sådana märken. De har sådana bikinimärken exempelvis som gör bara för kurviga kroppar. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.